Här har vi den populära Robin Hood-statyn. Och här har vi saker ur historien. Robin Hood skjuter sin sista pil. Och här är det Rickard Lejonhjärta som förenar Marian och Robin Hood. Här får Tuck vara med också, broder Tuck. Ja, och vem är det som är med här då? Det här är mötet mellan Robin Hood och John Little, senare känd som Little John. Little John, Lille John. De möttes på en spång. Kom fram till att ingen skulle vika för den andra. Mm. Så då blev det ädel kamp.